Hydraulic elevator down us by WPM. Recently got in the doors by Coaffis. Also runs much better now. Slower level. Nej, jag var stängt. Hur fan kan det vara öppet uppe där då? Ja, men jag var spärrat inuti. Så. Det var spärrat. Man kunde gå ner med rulltrapporna därifrån.